Bara för att jag är homosexuell. Tror du gillar att kyssa alla killar då, eller? Va, nej. Är det det du tror om mig? Nej, förlåt. Så jag trodde verkligen inte att du var som Holger och dem. Men det är jag inte. Jag vill inte ens vara vän med dem längre. Du är typ min bästa vän. Du är inte min vän. Du, Ila hade rätt. Du är stiff, tråkig och feg. Håll dig borta från mig, rätt snäll. Vänta! Hörde du inte vad han sa, eller? Men jag... Från helvete!